God dagens. Det var från Svenska Standardinstitutet. Jag skulle vilja ställa några frågor. Ja. Vi håller på med en undersökning om bilägarnas standard här i landet. Det är inget dåligt ekipage, herrskapet kör. Nej, men så det är ingen vanlig standardbil inte. Man är liksom lite kräsen när det gäller bilar sig. Jag frågar om herrskapets semestervanor. Det blir väl många resor, fjärran länder, flygresor och sånt. Ja, det är klart att vi ser oss omkring. Det blir bilresor med tält i bagageutrymmet. Ja, tält var jag. Och så en annan sak. En fråga som lyder, spa åt familjen till middag sen. Det var bräckor. Det är knappt så vi har råd att köpa bräckor för den här bilens skull. Om man åtminstone kunde äta de där 240 hästkorvarna du har under huvudet. Lugna dig nu, Agda. Det är klart man måste åka någonting här i livet om man är mån om sin status. Och så bara en liten fråga till. Har ni i familjen någon liten speciell önskedröm? Ja, jag vet precis vad han önskar. Han önskar att han hade råd att köra in på en bensinmack och be om full tank. För det är vad du aldrig har råd till. För den här dyra bilen, och jag får aldrig köra bilen. Jag får gå med mina kassar igen. Kompis. Det var du som kom, du blev alldeles mörk. Jag trodde det var solförmörk precis. Ja, just den här, vad har du käkat för något där? Ja, jag har käkat upp på en liten bil. Det där, fantastiskt. Ja. Vad ska du parkera den där? Har du haft råd att tanka fullt någon gång? Den dricker väl ingen bensin? Nej, jag har inte haft råd och gjort den. Du har inte haft råd och gjort den här. Ja. Men den går fort så. Går den. Fort får man ju köra också, eller hur? Fort får man inte köra. Nej, man får inte köra fort. Nej, det får man inte. Ja, det spelar ingen roll. Du, har kostat skatteförsäkring då? Skatteförsäkring? Ja, kostar nog, det kostar ju. Det har jag faktiskt gratis. Inte tänkt. Nej, just. Det är samma som på buss eller långtrad eller något där. Och du, nästa år, då kommer en ny sån här, vad tror du får för den där då? Ja, jag har inte tänkt på faktiskt. Du har inte tänkt på det? Du skulle bergis ha tänkt på det lite grann. Vilken väghållning, sör, och vilka bromsar! Hoho! Vad kommer du dragande med? Nya Volkswagen Polo, sör, nya Folkan! Det var en liten krake. Ja visst, och så bensinsnål som man nästan skäms när man ska tanka. Volkswagen, det känner jag till. Den har motorn bak. Jaha. Det finns ingen motor. Nej, tillåt mig påpeka, sör. Det här är bagageutrymmet. Ett fullkomligt otroligt bagageutrymme. Utväg, men det finns ju ingen motor. Är det en trampbil? Nej, motor sitter fram, sör. Här framme, här! Titta här! Sör! Framhjulsdriven! Och den är smidig som en vessla i trafiken! Och med en sån listig fjädring och hjulupphängning som man kan köra över sina gamla fodringsägar utan att man ens märker det! Det verkar ekonomiskt och bra. Ja visst, och billig skatt och billig bensin och billig service. Vad heter den? Vilken? Polo! Vad lysande! Polo! Tjena Gösta, välkommen hem från semestern. Ah, behåll dina sarkasmer för dig själv. Semester, 2 kilometer innan Torremolinos. Bang! Sten på vägen, hål på oljetråget, in på verkstad med bilen. Ha. De har aldrig sett bilmärket förr. Tror jag det. 14 dagar tar det att fixa det oljetråget. Ja. Ja, vadå? Semestern är ju slut. Ja. Ha. Vresig, ruinerad, illa till mod, spear jag mig hemåt med fart. Med fart. Med fart, säger du ja. 100 oktan ska ju bilen ha. Vad har de där? 42 och 43. 40 kilometer topphastigheten ska börja fram. Bang! Torsken, ja! Du skulle ha köpt en riktig bil med garanti och service. Va? Vad som än händer, när som helst, var som helst. Papp, säger, hoppar upp en liten kille ur gatan som står Volkswagen service på bröstet. Han lagar sig, dratt, säger, klart att köra. Det är inte möjligt. Ha, det är dagens sanning. Är det här din bil? Det är min bil. Jag tar den! Får köpa en egen. Ja, men vad gör man det då? Det kan man köpa nästan var som helst. Det är fint. Populärt märke. Fint, Volkswagen!